Näst ska vi till klädställning. Klädställning? Ja. Jag är på. Det är en hink med vatten. Det är inget problem nu. Men sen kommer jag flytta på dem där. Och då kommer det vara ett problem. Varför har någon ställt en hink med vatten? Det kanske var en blomma i den. Och vad säger, hur ser Lukas ut när han märker sånt? Ja! Och Sofia säger att vi förgyller hennes dag. Ellen säger klätterställning. Jobbet är ditt, säger hon, om du, säger Majsan om din audition. Tack. Det är ingen klätterställning, det är en klädställning, Ellen. Ellen är lite konstig. Skärpning, Ellen. Ja, vad sa du? Klädställning? Ja. Mm. Det finns mycket glitter på den, men ja. Det finns bara ett rätt glitter. Ett rätt glitter. Och det är här bak. Ja. Det där stora glittret, ja. Nu hänger det på vingar här som också är där. Ja. Och de brukar hänga där inne, men då glömde jag dem en gång så att jag hänger dem där nu. Bra. Så jag kommer ihåg när du glömde dem. Ja. Och för att om jag glömt dem igen då kan de se var de är någonstans. Ah. Just det, vi hittade. Det kunde de inte om de var där. Nej, vi sprang och letade efter dem. Ja. Hur såg jag ut då när du glömde dem? Ja, det gjorde jag. Så där är glittret. Ja. Sen är det tomteluva. Tomteluva, vem ska ha den då? En artist. Mm. Och sen så är det klänning. Ja, eller kanske ett Lucia-nattlinne eller? Inte den klänning. Ja, nattlinne va? Nej, det är olika. Och någon såg Ellen, Kakan såg dig förra lördagen i Annie. Det hände allt på den här kanalen. Wow. Mm. Var Ellen fantastiskt bra då, Kakan? Åh, vad kul, Kakan, säger Ellen. Ja, förlåt. Kunde jag fortsätta? Ja, jag har kakor på listan också. Då går vi och tittar på kakorna som en hyllning till Kakan. Men de är inte än. Jo, det gick någorlunda att tagga, tror jag, Ellen. Och Ellen skrattar. Och Kakan satt, förlåt Gunnar. Ja. Och Ellen skickar ett hjärta. Och så, kakorna, ja! Nej. Nu är det en kissbyxa. Kissbyxa? Ja. Yes. Kan du berätta lite om kissbyxan då? Ja, det är en byxa jag hänger på en av väggarna. Ja. Och den används utav en artist som spelar rollen som Tore. Och Tore är lite speciell. Mm. Nej. Vi har Gunnar Bubba live här. Hej Lina. Hej Jocke. Är du redo för sista föreställningen? Ja, det ska bli underbart. Nu ska jag gå upp och kolla på min underbara Amanda. Yes! Yes! Hon fick en docka igår. Mm. Varför säger du inte hej John för? Ja, men hej John. Ja, Jesus. Hej John. Men det är Jocke. Ja. När ska du gå upp till ditt rum? Lite snart. Jag måste råna, du vet det. Ja. Vänta. Hej Rory. Hej, vi sänder live nu. Hej. Är det många som kollar, Jocke? Ja, några stycken. Vilka är det, berätta? Det är Ellen. Hej Ellen. Har hon tagit några sånglektioner? Ellen! Ellen, förlåt. Ja. Jag skulle öppna av mitt rejer. Ja. Kommer göra det. Ja. Det kanske är för sent. Men nej, Ellen, det är aldrig för sent, Ellen. Ellen. Ellen får många chanser. Ja. Jag ber om ursäkt. Förlåt. Hon kommer. Nu händer det. Och Gunnar, kissbyxan. Ja. Ja, vill du något? Jag ville att du skulle kanske hjälpa mig låna en kavaj till mig till festen sen. För att jag glömt till. Ja, jag försov mig och sprang hit. Okej. Okay. Hej.
han sprang inte, han stod utanför och rökte när jag kom. Du såg mig inte innan, jag för dig på jobbet. Jag har text, det står att jag för honom på jobbet också. Bra. Han ljög igår. Ljuger du Gunnar lite grann? Du vet att man inte får ljuga. Hur ser Lukas ut om man ljuger? Hur ser Lukas ut? Ja. Det där ser ju mer filmarisk ut. Som att han blev överraskad. Ja. Ska vi se vad du gör av byxorna nu då, Gunnar? Nu tänker Gunnar på något. Han vet inte vad han ska göra. Lugnen. Skammen sköljer över honom. Äntligen. Ellen säger, underbart funkar, men funkar redan gott, Ellen. Då. Ja, de ska vara på väggen. Ja. Där hänger de. Mm. Ja, det var Majsan som pratade. Och då säger du så här, nu kan vi avsluta, ska du säga, ni har tittat på Gunnar Bubbar lite av rekvisitan i föreställningen Så som i himmelen på Oscarsteatern i Stockholm, men, Sverige. Men jag är inte klar än. Ja, men vi kan nog ta det en annan gång. Ja. Eller? Ja, vi har kommit fram till kissbyxan. Ja, och jag tror att vi kan inte toppa kissbyxan. Där. Vad säger du? Ni har sett? Ni har sett Gunnar Bubbar, Så som i himmelen. Och en? Och en kissbyxa. Och fem varor. Och Arnes skylt. Och kassettband. Och bingolotter. Och keps. Och kokosnöt. Och papperspåse. Och klädställning med glitter och tomteluva och, tack så mycket, klänning. Hej då, så kan du vinka nu. Så vinka. Hej då! Och vinka.